Vad är en sekund? Kvantfysikern DeWitt sa att tid är det en klocka mäter, inget mer. Som min klocka här. Det finns många djupa frågor om det här som kopplar till kvantfysik. Price säger vidare att sannolikhet uppstår ur specifika egenskaper hos dekoherensfunktionen. Ibland tror folk att sannolikhetens emergens kräver en tidsriktning. Det här kapitlet visar att den tron är fel. Så det här är kvantfysikord för dig som vill försöka förstå det här mer. Men här ska jag inte prata om sannolikhetens emergens. Jag ska heller inte prata om det som Brian Greene kallar illusionen av tid. Att vinglas kan okrossas enligt fysikens lagar, men vi ser dem aldrig okrossas. Det här gör de entropi och termodynamik som jag heller inte ska prata om. Utan jag ska prata om tid är det en klocka mäter, men inget mer. Enhetssystemet vi använder heter SI, internationella systemet för enheter, och det uppdateras 2019. Men det jag ska prata om här som är sekunden ändrades inte. Kilot ändrades däremot till definieras från kvantfysik, men sekunden var redan definierad från kvantfysik sedan 60-talet. Standarden för en sekund är i skrivande stund cesiumatomen nummer 55 i periodiska systemet. Där används fotoner med våglängd runt 3 cm, så kallade mikrovågor. Så cesiumatomen här är en slags grundklocka. Ju snabbare den tickar, desto fler sådana tickande får man plats i det vi kallar en sekund. Så enligt kvantfysik skulle man kunna uppnå noggrannhet i sekunddefinitionen upp till 1 på 10 upphöjt till 18, en etta med 18 nollor. Och då skulle en sån klocka inte tappa en sekund på universums ålder. Man är inte riktigt där än, men den här cesiumstandarden kommer nog att ändras. Tar man högre frekvens, kortare våglängd, till exempel synligt ljus är kortare våglängd än mikrovågor. Synligt ljus kan ha tiondels mikrometer istället för 3 cm som i cesium. Så kanske när du ser det här har man redan slutat använda cesium och börjat använda synligt ljus, optiskt ljus. Det kan du läsa mer om här i den här gratisartikeln från Fysikersamfundet. När det gäller kvantfysik gillar jag att citera Steven Weinberg. I en essä som heter The Trouble with Quantum Mechanics skriver han så här, min översättning. Att justera frekvensen hos en elektromagnetisk våg till den här referensfrekvensen, till exempel i cesium, fungerar lite som när man justerar frekvensen hos en metronom som står och slår här fram och tillbaka och stämmer överens med en annan metronom. Om man startar de 2 metronomerna samtidigt och slagen fortfarande stämmer överens efter 1000 slag, då vet man att deras frekvenser stämmer överens till minst en tusendels noggrannhet om de fortfarande stämmer överens efter 1000 slag. Kvantmekaniska beräkningar visar att i några atomklockor borde justeringen ha noggrannhet 1 del på 100 miljoner miljarder. Så testar man det och ser om de tappar, och då visar att de har verkligen den precisionen. Det är alltså 10 upphöjt till 17, 100 miljoner 6 nollor, miljarder 9 nollor. Så 2 nollor plus 6 nollor plus 9 nollor, det blir 8 plus 9, 17. Så det här betyder 10 ihopgångrat 17 gånger, och det är alltså 100 miljoner miljarder. Att ha en standard som utgår från atomer är ingen ny idé. Redan Maxwell på 1870-talet föreslog att om vi vill ha standarder för längd, tid och massa som ska vara absolut permanenta, behöver vi söka dem inte till måtten eller rörelsen eller massan hos vår planet som man gjorde innan, utan i våglängden, vibrationsfrekvensen och absolut massa hos de oförgängliga och oföränderliga och perfekt likadana molekylerna, eller då idag atomer som molekylerna består av. Så det är det här vi ska använda som vår klocka. Så efter Maxwell så skrev Max Planck i Tyskland 1899 att det finns naturliga enheter för längd, massa, tid och andra saker som har samma betydelse för alla tider och även utomjordiska kulturer. Det menar då att du tar grundståheter som ljusets hastighet, Newtons gravitationskonstant, Plancks konstant och så vidare. Använder ett enhetssystem där de har värdet 1. Då har inte det något med människor att göra. Medan meter är en typisk enhet som gör med människors storlekar. Och kilo är ett typiskt viktmått som vi använder till vardagen. Så för att förstå lite vad Planck sa, låt oss ta och konvertera det här till våra standardenheter, SI-enheter. Så om du slår upp de här Plancks konstant, C och Newtons konstant, och så bildar du en kombination av dem som är enheten kilo, då måste du ta roten ur det här, då får du 22 mikrogram. Så det Max Planck sa att 22 mikrogram är en naturlig enhet, och då ska man kunna uttrycka alla andra massor i hur många Planck-massor det är. Nobelpristagaren Frank Wilczek uttryckte så här: frågan är alltså inte varför gravitationen är så svag, utan istället varför protonmassan till exempel, eller massan hos elektronen eller någonting, så liten. För i naturliga Planck-enheter är gravitationens styrka helt enkelt vad den är. En primär storhet, medan protonens massa är den som är pytteliten. Och jag använder ibland Planck-enheter i min forskning, men
Det är opraktiskt i vardags att använda det, för jag väger 3,6 miljarder plankmassor. Istället för att använda den här grundenheten som är oberoende av människor men också lite omänsklig, så kan vi ersätta ett med en siffra som är närmare traditionen vi har för kilo för massa. Så SIs idé är en slags mänsklig variant av Plancks idé, att det måste gå att hitta storheter som har att göra med atomer och molekyler. Då kan vi sedan koppla dem till mer bekanta, kända saker som meter, sekund och kilo. Så om vi tar sekund då specifikt. Att ha en så pass kort tidsenhet som sekund var inte så relevant för länge sedan. Den första fjärrdrivna sekundvisaren slutade på 1500-talet. Och den här pendeln från 1600-talet var de första hyfsat noggranna klockorna som kunde mäta sekunder. Så innan vi hoppar till moderna klockor, det här är jag på Galileo-museet i Florens. Galileo upptäckte Jupiters månad 1610 med den här kikaren. Och här är ju hans anteckningsblock. Det finns ett nytt format för presentation som heter Jupiter som är inspirerat av Galileos upptäckt här och hans anteckningar. Så du som är intresserad av historia, läs gärna mer om Galileos tidsmätning och hur folk historiskt till och med använt Jupiters månar som Galileo upptäckte för just tidmätning. Men när vi idag menar med sekundstandard kommer runt 1800-tal med Gauss. Han tog sekunden och lite irriterande millimeter och milligrammet, så det har då ändrats sen. Men redan då var sekund en grundenhet för tid. Men ytterst var det fortfarande en indelning av dygnet i smådelar som var sekunden. Så det var först jorden och sen blev det månen. Är du intresserad så slår jag upp astronomen Markowitz månkamera som är en standard fram till 67. Den moderna definitionen är att en sekund är periodtiden för 9 miljarder 192 miljoner 631 770 svängningar hos strålningen som motsvarar övergången mellan de två hyperfina nivåerna hos grundtillståndet i cesium-133-atomen. Så vad har atomer egentligen att göra med tid? Ja, det här är forskningsartikeln. Fysiker som heter Essen byggde ett atommur. Med det uret så mätte man att det som före det var sekundstandarden från månmätningarna råkar motsvara så här många cykler. Då tar man det som standard. Så att det blev exakt det här var alltså först en mätning där man jämförde existerande astronomisk tid med tiden som det här atomuret skulle hålla. Och det visade att mätnoggrannheten var tillräckligt bra för att gå över till atomur som inte baseras på månen. Så idag har vi atomklockor som NIST F2 i Boulder i Colorado. Som visar fel med en sekund på 300 miljoner år. Så det är redan så att man kan ha så pass noggrann tidsmätning. Ja, då kan man tycka att det här låter lite överdrivet. Men tänk att det är en sekund. Så om du vill mäta jättekorta tidsintervall som nanosekunder eller picosekunder. Så kanske inte det här räcker. Så man vill ha ännu bättre standard om det skulle gå. Så det var ungefär det jag tänkte säga om den historiska utvecklingen av sekundstandarden. Och det här vi är idag i atomuren. Och alltså cesiumatomen just nu. Och så kanske andra atomer. Där man mäter med optiska fotoner och inte mikrovågor som man gör här. Men vad är det egentligen som svänger både i din klocka och i atomen? Det här är en övning. Kvanthoppet som definierar sekund är alltså att en elektron, för om man säger i atomen så menar man elektroner i atomen, har genomgått en viss övergång, och då måste man fundera på vad det betyder, så här många gånger, typ drygt 9 miljarder. Och energin hos den här fotonen som skickas ut eller absorberat om elektronen gör det kvanthoppet. Och det är ordet övergång här och kvanthopp är ungefär samma sak. Så vad är våglängden och vilken sorts vågor är det? Har du hängt med så vet du redan vilken sorts vågor det här är. Men en tillämpning är, använder du atomklockor i din vardag? Så det kommer vi återkomma till om ett litet tag. Men nu tar vi din klocka. Så tillför man energi, till exempel genom att leda elektrisk ström genom en sån här stämgaffelliknande sak som är pytteliten, det här är 2 mm. Så en sån här kristalloscillator vibrerar med en karaktäristisk frekvens. Precis som en stämgaffel har en viss frekvens när du slår den, spelar en viss ton, så svänger den här med en viss frekvens som går att designa då. Om du skulle ha en stämgaffel som har tonen A så är det 440 Hz. En Hz, och enheten betecknas som ett stort H, litet Z, det är antal svängningar per sekund. Så om du slår på den här stämgaffeln så vibrerar den verkligen. Och är den vanliga stämgaffeln kanske den är 5 cm, så det motsvarar den här svängningen. Men tar du liknande material gör den mindre, som 5 mm, då kanske du får några tusen hertz istället för några hundra hertz. Och det är inte riktigt självklart det är så, men det är lätt att tänka sig att ett stort objekt är som trögt och det svänger kanske långsammare. Och ett litet objekt kanske svänger lite snabbare när man slår på det. Och återigen, tanken är att det är en karaktäristisk frekvens. Det ska inte bero så mycket på hur man drar igång det här, med till exempel en ström eller genom att slå på det. Den ska som en egen frekvens som den vill svänga i så att säga. Så långt din klocka. Men nu skulle vi prata om mikrovågor som en kortare version av radiovågor. Så då kan vi också fråga, vad är det som svänger i en radio? Vad är radiovågor? Jo, du har en antenn och så är det en elektrisk ström som svänger här. Då blir en svängning hos strålningen ut.
Så här är det inte mekanisk frekvens för att slå på något, utan vi driver en elektrisk ström så att säga för hand, alltså det är vi som stoppar dit strömmen. Och våglängden hos det som kommer ut är då storleksordningen hos själva antennen. Så du kanske valde ett radiokanal eller megahertz. Det är alltså 1 miljon hertz. Det är 1 miljon stycken, alltså stycken svängningar per sekund hos de här vågorna. Och radiovågor är en form av elektromagnetisk strålning, precis som ljus. Och de rör sig också med ljusets hastighet C. Och räknar man per nanosekund, för att vara lite överkomligt, så är det 30 cm som ljuset tar sig varje nanosekund. Och formeln som kopplar upp våglängd, hastighet och frekvens är våglängd L, lika med hastighet C, delat på frekvens F i hertz. Till exempel om du tar ljusets hastighet, som är ungefär det här, så delar du med 100 miljoner svängningar per sekund, alltså 100 MHz, då får du 3 meter. Så en radiostation med frekvensen 100 MHz, de vågorna är ungefär 3 meter långa. Men om vi går tillbaka till klockan med det här exemplet. Om hastigheten som vibrationen fortplantar sig med kanske är 1000 meter per sekund. Det är en typisk ljudhastighet i ett fast material som kvarts. Då får vi 1000 meter per sekund delat med 100 000 svängningar per sekund. Då får vi ungefär en hundradels meter som är en centimeter som är ungefär 10 millimeter. Nu undrar du var fick jag det här 100 000 ifrån? Jo, jag valde 100 000 här så att det blir ungefär så stor som den här är. Och då pratar jag inte om det är en eller två eller tre utan ungefär storleksordning, alltså inom en faktor 10. Med andra ord, om du vet att ljudhastigheten är runt 1000 meter per sekund och så vet du att den här pyttelilla kristalloscillatorn i din klocka är storleksordningen centimeter, då måste det vara ungefär 100 000 svängningar per sekund eller 100 kHz. Och som sagt, det är väldigt grovt, det kan vara 100 kHz, det kan vara 10 kHz, ja, det är i alla fall kHz för en kvartsoscillator som den är i din klocka. En stämgaffel stod som 100 Hz, vi såg 440, exempel med tonen A. Ditt hjärta svänger nog en gång per sekund, grovt sett, om du inte har varit ute och sprungit. Men sen antenn sa vi kan vara till exempel 100 miljoner Hz, 100 miljoner svängningar per sekund. Och en atom är då ungefär 10 miljarder svängningar per sekund. Så eftersom våglängden är inverst proportionell mot frekvensen, det vill säga ökar du frekvensen 10 gånger, så minskar du våglängden 10 gånger. Så vågorna vi får från atomer är kortare än vågorna vi får från antenn. Mikrovågor heter mikro för att de är mindre än radiovågorna i våglängd. Måttstocken för frekvens är alltså 1 hertz, en svängning per sekund. Men kom ihåg, svängning är bara ett antal. Stycken är inte en enhet. För du kan prata om stycken av äpplen och stycken av päron. Fast äpplen och päron är olika saker. Så återigen, vad är egentligen en sekund? Ja, jag har redan sagt det. Det här var definitionen. Periodtiden för drygt 9 miljarder svängningar. Så först, vad är cesiumatomen? Ja, det är som sagt nummer 55. Det betyder att den har 55 protoner. Och den stabila isotopen av cesium har 55 protoner och 78 neutroner. Så den kallas cesium-133. För 55 plus 78 är det som står 133 här. Alltså stabil, det är inte den som man brukar prata om i radioaktivitet. Utan den stabil isotop av cesium. I det här sammanhanget är det bra att det bara finns en stabil isotop av just det här grundämnet. Medan det finns flera stabila isotoper av många andra grundämnen. För det är ganska enkelt att få noggrann kontroll vad man precis har. Så i periodiska systemet har alla grundämnen längst ut till vänster en valenselektron, en elektron längst ut i elektronmolnet. Och i cesium är den ett tillstånd som vi kommer att kalla N lika med 6, 6 energienheter och L lika med 0. Så det betyder att elektronen inte har någon rotationsenergi kring den här atomkärnan. Och det kallas ett S-tillstånd. Som jag nämner i spektrallinjevideon så är det S för att linjen är skarpa, sharp. Så tänker vi oss en halvklassisk bild så tänker vi oss en atomkärna som här är förstorad, är egentligen pytteliten som i den här bilden. Så ritar vi en halvklassisk bana där elektronmolnet är som tätast, det vill säga den är mest svarta. Så ritar vi en bana. I det här fallet kanske den skulle vara längst in, men nu har jag ritat en liten bit ut här. Vi ritar bara ut den här yttersta elektronen, valenselektronen. Vi ritar inte de andra 54 elektronerna. För det är totalt 55, så att atomen är neutral. Den har 55 plus och 55 minus. Så de andra 54 ritar vi inte, utan vi ritar bara den här nummer 55, den yttersta. Och så kan vi rita en energinivå. Så om vi ritar i höjdnivå så är det här en energi. Men jag vill poängtera att den halvklassiska bilden är opolitlig. Om vi vet vad radien är, eller om elektronen åtminstone själv vet vad radien är, och den har ingen hastighet i radiell riktning, om det skulle vara en cirkelbana till exempel, så skulle det motsäga Heisenbergs obestämdhetsrelation. Att du vet precis var den är i radielled och du vet precis vad den har för hastighet i radielled, 0. Så det kan inte riktigt vara som i den här bilden. Men det sagt, halvklassiska visualiseringar har ändå någon poäng, så låt mig rita det på det här sättet. Så den här bilden verkar som att elektronerna har en viss energi i sin bana, där de har en viss rörelseenergi och en viss lägesenergi på avstånd från atomkärnan.
Och det är den här totala energin som vi ritar här. Så vad pratar vi då om övergångar? Det måste finnas två energinivåer för att prata om övergångar. Och det är det som är de här mikrovågorna som man sen kan mäta och definiera sekunden utifrån den här atomen. Jo, nu är det lite finlir. Faktum är att det är hyperfinlir. Vad menar jag med det? Jo, elektronen och protonen är egentligen små magneter. Så vi tänker oss det här som en stavmagnet och det här som en kompassnål. Så känner de av varandra med magnetisk kraft. Vi ser att de har spin och en hel annan video om det. Men just nu kan vi bara tänka oss att det är som att protonen var en stavmagnet och elektronen var en kompassnål som känner av det här magnetfältet från den här. Och så ritar vi mer av ett slags som att den här kompassnålen pekar rakt upp och den här pekar rakt upp. Och sen så beror det lite på vad du kallar upp och ner. Men om vi får säga att de här vill ställa in sig motsatt varandra. Det blir mindre energi om de är motsatt och mer energi om de är ute efter varandra. Om det är så att de vill ställa sig in emot varandra. Varför det är så, det är en ytterligare fråga om magnetisk kraft som jag inte tänker besvara här. Det vill säga nu bara att om den här magnetiska kraften växelverkar mellan proton och elektron inte hade funnits överhuvudtaget, så hade det inte varit någon splittring av energinivån som vi hade ursprungligen. Så det är den här väldigt svaga magnetiska kraften mellan protonen och elektronen som ger en splittring. Så vi har två olika möjliga energinivåer. Den ena är associerad med tillståndet som det vill riktas in i och den andra är associerad med det som det inte vill riktas in i men kan hamna i om det skulle ha lite mer energi. Och nu slår vi till den här stämgaffeln för att koppla till den tidigare diskussionen. Vi skickar in mikrovågor. Om vi skickar in fotoner med energins 38 mikroelektronvolt, då motsvarar enligt Einsteins formel E lika med H gånger F, våglängd 3 cm. Och den typen av uträkning gör lite mer i videon om spektrallinjer. Men om vi bara antar nu att de här fotonerna har den här energin och att det precis är den här splittringen, då kan vi alltså slå igång systemet upp till hit med mer energi. Och då kan man åtminstone som första visualisering tänka sig att systemet vibrerar med den här frekvensen som vi har dragit igång det med genom att skicka in de här vågorna till att börja med. Så bara få en grov känsla av hur starka de här krafterna är. En tumregel är att magnetiskt fält från elektrisk ström, alltså en elektromagnet, är starkare än inbyggda magnetiska fält som en stavmagnet eller jordens magnetfält som är ganska svagt. Så en fin splittring, det kan vara millielektronvolt. Det har att göra med att elektronspen som känner magnetfält från att atomkärnan rör sig, sett från elektronens perspektiv. Så vi brukar säga att elektronen rör sig kring protonen, som att jorden rör sig kring solen. Men vi kan betrakta det från elektronens perspektiv. Och det ser ut som att protonen rör sig och skapar en ström. Och det är det magnetfält som orsakar splittringen av den gula spektrallinjen i natrium. Och den här splittringen ser vi med blotta ögat i ett sånt här spektrum. Och det motsvarar alltså millielektronvoltsplittring. Medan hyperfin splittring, det kan vara mikroelektronvolt. Vi ska alltså behöva mikroskop för att se den splittringen av två spektrallinjer. Men att den är liten betyder inte att den mindre är viktig. Så fotoner med millielektronvolts energi, de är på gränsen till att vara inne i det synliga spektrat. Medan de här hyperfina splittringarna, de har alltså mindre energi, då har de längre våglängd. Och mikrovågor är alltså en kortare våglängd än radiovågor. Och det räknas som en ny teknik när de kom, mikrovågsugnar och så vidare. Och det kopplar till alltså tidigare att i framtiden kanske man använder de här kortare våglängderna, högre energi, och då får man noggrannare klockor. För en översikt av orden, kolla gärna på den här spektrumsidan. Och då ser du att mikrovågor och radiovågor, då kan man ligga här, storleksordningen 1 mikroelektronvolt, medan de här ligger på 1 millielektronvolt. Och det ligger ungefär mellan synligt ljus, någon enstaka elektronvolt, och de här radiovågorna som nu var med från megahertz i radiokanaler. Och till sist då, var använder du atomklockor i din vardag? En tillämpning är GPS-navigering, till exempel Google Maps. Så om du har minst 4 GPS-satelliter synliga från din position på jordytan, så kan satelliten bestämma avståndet och tidpunkten genom att skicka radiosignaler och mäta ankomsttid. Radiovågor rör sig med ljushastighet som vi sa tidigare, ungefär 30 cm per nanosekund. Så om du skulle mäta fel 100 nanosekunder så skulle du vara 30 meter fel var du är. Och det ska man idag även till vardags tycka är ganska dålig positionering på jordytan. Så vi säger att du som tycker att nanosekunder är inte så viktigt för mig i vardagen, en grovhet på 100 nanosekunder är tydligen inte tillräckligt för att använda GPS. Sen måste man erkänna att det är komplicerat. Satellitnavigering är inte den enda positioneringsmetoden som Google Maps använder sig av. De använder också mobilantenner och trådlösa nätverk. Men GPS-satelliter har traditionellt sin egen atomklocka ombord på satelliten. Här är en sån exempel från EUs rymdstyrelse. Så tänk dig att du har de här satelliterna, det är så du vet vad det är på jordytan. Och de använder sig av de här atomklockorna som via SNs gamla atomklocka ledde till den här definitionen av sekund. Och nu för tiden börjar atomur kunna vara så små med hjälp av halvledare att de kan vara på ett chip. Så vi kan idag ha ett atomur som inte är en stor apparat, så här, eller så här, utan det här är ett mini-atomur. Och varmare säger man kan använda för att testa kvantfysik.
Han har funderat på tecken på avvikelse från vanlig kvantmekanik, alltså Schrödinger-ekvationen till exempel. Och hjärtat av varje atomklocka utgörs av en apparat som uppfanns av Norman Ramsey för att ställa in frekvenser hos mikrovågs eller synlig strålning till den kända naturliga frekvensen som vågfunktionen i atom oscillerar med när den är i superposition av två tillstånd med olika energi. Så det jag säger nu är en fördjupning för det som undrar varför står det och svänger här? När jag får energi kan jag inte bara vara vid den högre energinivån. Den naturliga frekvensen är lika med skillnaden i energinivåerna i de två atomtillstånden, alltså tillstånd hos elektronen i atomen, som används i klockan delat med Plancks konstant. Och poängen är att det är samma frekvens under alla yttre betingelser, den interna egenskap hos atomen. Och det är därför det känns som fix referens för frekvens. På samma sätt som när Weimer skrev det här, som lite före den här samlingen kom ut, så hade man fortfarande en klump i Sèvres utanför Paris som var en fix referensmassa för kilo. Den är alltså inte kvar längre. Så för att avsluta med det här, hur puttar man igång atomklockan med en foton? Och det diskuterar den fantastiska sajten Tutte Quantique i superposition, exempel. Ramseys metod är en förbättring av Rabbys metod som diskuteras i videon. Här kommer en foton och den sätter igång den här oscillationen. Och det kvantfysiskt man ska förstå här, hur kan vi prata om en sån här fin oscillationskurva när det bara finns två möjliga tillstånd? Så läs gärna vidare den här fina artikeln med tidigare om tidsstandard. Läs gärna lite om Feynman i kapitel 309. Och för dig som är intresserad, kolla gärna på Weimers essä. Där fortsätter han så här. Om korrektionen till kvantmekanik som representeras av nya termer i den så kallade Lindblad-ekvationen uttryckas som energier, om de vore så stora som en 100 miljon miljarddel av energiskillnaden mellan atomtillstånden som används i klockan, då skulle precisionen vara helt förlorad. Det Weimer säger alltså att eftersom atomur är så noggrann och funkar med hjälp av vanlig kvantfysik, så om du vill ha en ny teori för kvantfysik som modifierar den på något sätt som Weimer skulle vara intresserad av, så behövs inte det för att beskriva all känd fysik, och det måste vara ännu mindre än så. För min del är jag nöjd med den här precisionen, men som jag sa, det är inte ointressant att fundera på ännu mer noggrann standard än den vi har idag i atomur. Vad betyder egentligen den här övre gränsen som experiment visar att standardkvantfysik är bekräftad? Ja, oturligt nog är idéer om modifikationer av kvantmekanik inte bara spekulativa utan också vaga. Så vi har ingen aning hur stor vi borde vänta oss att de här korrektionerna skulle vara. Därför säger Weinberg som i Shakespeare att det är tiden som får lösa det här, inte jag. Och när jag spelar in den här videon har Weinberg nu själv gått ur tiden. Så huvudfrågan här om sekunder är slut. Men många kanske nya frågor har dykt upp eller som du kanske redan hade. Spelar någon roll med kalibrering? Om vi definierar vad en sekund är och så ändrar vi definitionen vad en sekund är, spelar verkligen någon roll? En annan fråga om hur definierar man kilogram nu då från kvantfysik enligt det nya systemet. Och vad är egentligen det här med superposition? Vad betyder det att man ritar lite suddigt här, den röda pricken där och där? Och det har att göra med de här oscillationerna som är det som är nyckeln för att dra igång oscillationen i den här atomen som används som klocka. Så syftet i den här videon var inte att förklara detaljerna i kvantfysiken hur det funkar, utan bara som en inbjudan att kvantfysik är relevant om du vill försöka förstå vad en sekund är.